Bearer-optioner är optioner som du köper och som stängs automatiskt om den underliggande kursen når din knockout-nivå. Optioner finns tillgängliga för index, valuta och råvaror. Öppningspriset för en bearer-option är skillnaden mellan den underliggande kursen och knockout-nivån som du väljer. Plus en mindre knockout-premie som du får tillbaka om du stänger din position utan att din knockout triggas. Du kan välja en knockout-nivå och handelsstorlek och på så sätt få full kontroll över din maximala risk. Vi tar på oss värdet av hela optionen när du öppnar en position. Din vinst eller förlust beror på vilket värde du säljer optionen till eller vilken knockout-nivå som triggas. Du kommer också att debitera ett mindre courtage när du öppnar och stänger din position. Observera att det endast går att öppna en position genom att köpa bearer-optioner. Du kan inte utfärda denna typ av option, det vill säga sälja den utan att tidigare inneha den. För att du ska kunna gå lång eller kort på marknaden finns det två typer av bearer-optioner, köpoptioner och säljoptioner. Om du tror att kursen på den underliggande marknaden kommer att gå upp, köper du en köpoption. Alla tillgängliga knockout-nivåer kommer att ligga under aktuell marknadskurs. Om du tror att kursen på den underliggande marknaden kommer att falla, köper du en säljoption. Alla tillgängliga knockout-nivåer kommer att ligga över aktuell marknadskurs. I båda fallen tjänar du på att marknaden rör sig i riktningen som du valt och förlorar på marknaden rör sig emot dig. Kursen för en bearer-option återspeglar den underliggande marknaden. Det betyder att för varje punkt som den underliggande marknaden rör sig så rör sig optionen lika mycket. Du kan stänga din position när som helst innan den förfaller, såvida inte knockout-nivån nås, vilket leder till att positionen stängs automatiskt. Öppna ett optionskonto hos IG redan idag för att komma igång.